Många pratar om bemanningsföretag och egenanställningar i ett och samma sammanhang. Men du var väldigt tydlig på att det är en viktig och väsentlig skillnad. Berätta. Ja, det är verkligen en stor skillnad mellan egenanställning och bemanningsanställning. Om du anställer i ett bemanningsföretag så har du en fast anställning. Du har en garantilön mellan uppdrag när du inte är hos kund. Du har kollektivavtal och bemanningsföretagen som bransch och arbetsgivarorganisation auktoriserar alla våra medlemmar och tecknar kollektivavtal för dem. Allt det här saknas inom egenanställningsföretag. Mm. Så vill du ha en trygg anställningsform så ska du söka dig till ett bemanningsföretag. Varför söker sig så många till egenanställningar då, tror du? Som jag förstår det så är det resursstarka människor som har kompetenser som de förstår går att sälja som konsulter. För det är väl egentligen konsulter de är. Och de vill kanske leva sin livsdröm. Pröva på. Mm. Bemanningsanställda är en annan kategori människor. Du gjorde en ganska stark invit här på, under samtalet till Steven Schad och egenanställningsbranschen. Kom till oss, vi är svensk mästare i kollektivavtal. Ja, jag upprepar den gärna. Bemanningsbranschen har, det är en ung bransch men vi har verkligen ordning och reda. Vi har 100% kollektivavtalstäckning hos alla våra medlemmar. Nu är inte alla bemanningsföretag medlemmar ännu, så att totalt sett för branschen är 97%. Men det är fortfarande svenskt rekord i kollektivavtal där arbetsmarknaden i övrigt har ungefär 88%. Mm. Och är det någon som kan utveckla kollektivavtal så är det Almega där bemanningsföretagen ingår som ett av 7 förbund. Och vi har idag ett 30-tal motparter på den svenska arbetsmarknaden. Och jag vet att IF Metalls förbundsjurist tycker att bemanningsavtalet är det bästa kollektivavtalet på svenska arbetsmarknaden. Så jag tycker att Steven och hans medlemmar med trygghet kan komma till Almega. Får vi se hur de svarar på den inviten. Tack så mycket. Tack själv.